Mot bakgrund till den svenska matkulturen som ständigt går åt ett mer hälsosamt håll samt att snabbmatssegmentet växer i popularitet visste vi på förhand att vårt koncept som är unikt i Sverige skulle stå sig väl i konkurrensen. Hej, mitt namn är Johan Falk och det är jag tillsammans med min hustru Margarita som har startat Sushirullen. Det hela började när jag tröttnade på mitt kontorsjobb, sa upp mig och sen så stack jag ut och reste i närmare 3 år. Under resans gång så var fokus på att träffa nya människor, uppleva nya platser och äta massa spännande mat. Strax efter resan så träffade jag Margarita omgående och jag pratade passionerat om resan och framförallt dessa sushirullar. Margareta tänkte då att det här är någonting vi borde satsa på. Det låter hur bra som helst. Vad är en sushirulle? Vi blev helt sålda själva som kund. Det är högkvalitativa råvaror, jättebra pris och så enkelt. Och sen du har möjlighet att äta den på stående fot och även på språng. Det är därför vi heter Gott på språng. Vad är speciellt med sushirullen? Att vi har även sushirullar med kött och kyckling och även jättefina vegetariska alternativ. Många tror att sushi är synonymt med råfisk, men det stämmer inte överhuvudtaget utan det handlar mest om riset. Att det är blandat med en särskild vinäger som gör att riset blir ett sushiris och därmed kan man kombinera det med vad som helst. Vi har oerhört mycket kunder som kommer in och berättar att det är första gången de provar sushi. I och med att det är ett lättare steg att äta en kycklingrulle än råfisk. Och många av dessa förblir stammisar direkt. Sushirullens främsta mål det var att vi kände båda två att det saknas hälsosam snabbmat. Vi går mot ett mer hektiskt samhälle och folk vill ändå inte göra avkall på hälsoaspekten. Och således fyller sushirullen ett väldigt bra hål i marknaden. Inom snabbmatsegmentet, alltså mat som man kan äta med händerna, så är sushirullen utan tvekan det mest hälsosamma alternativet. Fördelarna som franchisetagare är att vi har ett prövat koncept. Vi har 2 lokaler idag. Vi öppnar en tredje i egen regi inom ett par månader. Det fungerar alldeles utmärkt. Och således så kan ju vi vidarebefordra all den kunskap som vi har ackumulerat sedan starten. Konceptet i korthet är att det är väldigt enkelt. Vi behöver inga större lokaler, vilket medför låga hyror. Lokalerna behöver heller inte anpassas med fettavskiljare, stekplåt och så vidare. Sen så är processerna mycket väl genomarbetade. Vi har båda en bakgrund inom logistik och vi har hjälp av en sushi-robot som underlättar och står för musklerna i verksamheten. Vilket gör att vi inte behöver så mycket personal. Sushi-roboten medför även att det blir samma jämna kvalitet oavsett vem det är som arbetar. Tjockleken på rullarna, mängden ingredienser, det är väldigt tydligt reglerat så att det ser likadant ut i varje restaurang. Så istället för att utgå ifrån hur mycket man kan debitera kunden så har vi utgått från hur mycket skulle vi vilja betala som kunder. Och sen har vi sett det som vårt eget ansvar att lösa processer och arbetsmetoder och lokalhyror och personal så att det varit möjligt att debitera det som känns rimligt, så som andra snabbmatsalternativ, och det har vi lyckats med idag. Konceptet i sig är unikt i Skandinavien. Vi är de första i hela Sverige som bedriver den här typen av verksamhet. Vår prognos ger för handen en god lönsamhet redan från år 1 för en franchisetagare. Och sen så ökar marginalen markant i takt med att omsättningen ökar också. Missa inte din livs affärsmöjlighet. Vill du veta mer? Kontakta oss på info@sushirullen.se. Mer information finns på www.sushirullen.se. Besök gärna någon av våra restauranger på Drottninggatan 70, Farsta centrum eller Sergels torg.